Hej och välkomna! Skadedjur, det är ett mycket intressant område. Jag har under de senaste 15 åren blivit involverad i det vi kallar samordnad skadedjurskontroll. Men vi använder oftast den engelska förkortningen IPM, Integrated Pest Management. Många kanske tänker att enda möjligheten att bli av med skadedjur det är genom besprutning. Men det är inte alltid så enkelt. Det krävs att vi blir observanta, att vi inför rutiner och handlingssätt som försvårar för skadedjuren att etablera sig i byggnader som hyser konst och natur- och kulturhistoriska samlingar. Ibland är det förvånansvärt små insatser som behövs och inte är de särskilt kostsamma heller. Det måste däremot finnas en konsekvens i åtgärderna. Arbetet med samordnad skadedjurskontroll måste vara känt av alla på arbetsplatsen, även om det bara är en liten grupp som arbetar med själva IPM-frågan. Ja, jag hoppas att den här filmen kan tjäna som inspiration i IPM-arbetet. Då kör vi igång. För att förstå samtiden behöver vi blicka tillbaka. Långt innan slit- och slängepåken rullades linnedukar för att hålla längre. Porslin lagades för att kunna användas igen. Många av de högre ståndsmiljöer som idag är museer hade tjänare som kunde allt om städning, rengöring och inte minst visste de hur man blev av med skadedjur. Från Skottland har jag exempel på ett riktigt gentleman's dressing room med väggpanel av cederträ, ett träslag som skadedjuren inte gillar. Och det här bokskåpet dekorerades med små runda hål så att en viss luftgenomströmning skulle förebygga mögelangrepp. Många husmorsknep har överlevt. Själv har jag lavendel i mitt linneskåp och rödsederolja finns att köpa. Så småningom uppfanns andra metoder att ta koll på skadegörarna, nämligen olika gifter. Ägaren till den här viola gråstenfilten kunde känna sig trygg eftersom den var impregnerad med ett malmedel och varaktigt maläkta. Men, som vi alla vet, så kunde det här inte hålla i längden. Det finns alltså många orsaker till att samordnad skadedjurskontroll är viktigare nu än någonsin. Gifter som inte får användas längre och som djuren dessutom blivit resistenta mot, och höjd medeltemperatur som gör att skadeinsekter vi tidigare varit förskonade från kan trivas bättre på våra breddgrader. Vi transporterar dessutom museiföremål och konst mellan länder, vilket gör att vi riskerar att få in mer på museet än bara objekten. Det gäller alltså att kunna samverka kring samordnad skadedjurskontroll, både inom den egna institutionen och med andra. Riksarkivet har jobbat bra med de här frågorna och jag vände mig därför till Arkivcentrum Syd i Lund där två duktiga bevarande tekniker har jobbat med IPM och samverkan. Kan ni berätta lite grann om den samverkan ni har kring IPM-frågor på Arkivcentrum Syd? Ja, här på Arkivcentrum finns ju både arkiv, bibliotek och museum som har samverkat i många år. Och huvudparterna här är ju Region Skåne, Lunds universitet och Riksarkivet. Jag och Elin har arbetat med IPM i våra magasin, ja, hur länge är det nu? Fem år tillbaka. Och 2019 så anordnade Primal och Riksantikvarieämbetet i samband med Biologiska museet en IPM-koordinatorskurs här. Och det, efter det då så tyckte vi att ett samarbete i huset med IPM, vore ju perfekt. Ja, det är ganska klockrent. Skadedjuren bryr sig inte om vem som är huvudman. Nej, verkligen inte. Och vi har ju olika typer av material. Också viktigt då att man har koll på skadedjuren. IPM gäller alltså alla på arbetsplatsen och man måste jobba tillsammans för att få det att fungera. Till exempel bör de som upphandlar varor och tjänster också ha IPM i åtanke. Stolar till personalrum och kaféer bör kunna fästas vid borden för att underlätta städning. Returpapperskorgar kan få hjul på sig, också det för att underlätta städning.
Och istället för träpallar som kan innehålla skadedjur bör man be om plastpallar. Därför kan det vara bra att ha en IPM-policy. Men hur gör man en sån? Jag frågar Elin och Karina igen. Jag har också hört att ni har utarbetat en IPM-policy. Berätta om den. Efter kursen som flera personer här i huset deltog i så beslutade styrgrupperna att vi skulle sätta ihop en IPM-grupp. Och det första uppdraget vi fick det var att ta fram en policy. Förra våren 2020 så samlades vi och så skrev vi ihop ett utkast till policy. Och då utgick vi från IPM-standarden som finns skadedjurskontroll för skydd av kulturarv. En IPM-policy är alltså ett basdokument som helt kort redogör för roller och ansvar inom organisationen. Här är några exempel på vad en IPM-policy kan innehålla. Så när det väl finns en IPM-policy, hur ska ett museum börja jobba rent praktiskt med IPM-frågor? Jag ställde frågan till en som bör veta, nämligen Niklas Apelqvist, intendent och entomolog på Naturhistoriska riksmuseet. Ja, det första man bör göra är ju då att faktiskt försöka se hur samlingarna mår och att ut och titta efter skador och framförallt skadedjur. För om man inte tittar efter dem så kommer de antagligen inte hittas heller. Så att det är ett bra sätt att som man säger, monitoring eller övervakning är viktigt. I första hand så har vi klisterfällor som står och det är såna här blunder traps som fångar med klister då och inte något lockbete. Och sen så lite beroende på hur samlingarna ser ut så går vi och faktiskt inspekterar och försöker leta och se vart skadedjuren håller hus. Insekter försöker ju faktiskt gömma sig och om man inte går ut och letar efter dem så är det inte så sannolikt att man hittar dem heller. Ut och titta efter skador och skadedjur, säger alltså Niklas. Och när man gör det kan man också börja öva sig på att leta efter risker. Kanske är glipan mellan dörren och golvet lite för stor. Ska vi sätta på en borstlist? Ska vi ha en klibbmatta utanför det här magasinet där vi förvarar känsligt material? Och de där genomföringarna har inte blivit tätade. Det är inte bara en brandfara utan även en väg in för skadedjur. Ska vi kanske flytta upp den där hyllan så att lokalvårdaren kommer åt att dammsuga under? Och hur är det med skådebrödet i friluftsmuseet? Det kanske bör plockas bort på vintern. När man blir bättre på att uppmärksamma risker kan det leda till bättre rutiner. Kanske ska man inspektera lite extra i just friluftsmuseet där döda möss kan ligga gömda bland trasorna till trasmattan. En anteckningsbok i personalrummet kan användas så att alla kan skriva in eventuella upptäckter av skadedjur. Och när det kommer leveranser utifrån, även av vanligt kontorsmaterial, kan de behöva komma upp en bit från marken och kanske få en liten klisterfälla på sig. Det är inte bara museiföremål som kan vara angripna. En rutin som kan förebygga skador är att kontrollera alla föremål och material som kommer in i byggnaden, en slags karantän. Hur gör de på Naturhistoriska riksmuseet? Alltså, vi har ju lite olika strategier, men det första är ju att allt som kommer in ska ju frysas. Så att vi inte släpper in något nytt. Men alla museer har inte möjlighet att frysa föremålen. Inte heller de flesta arkiv. Jag vänder mig åter till kollegorna i Lund för att fråga hur de bär sig åt. Jag vet att ni också har jobbat med karantänutmaningen kan man säga. Kan ni berätta lite om det? Ja, vi har pratat länge om att göra en karantän. Men det har runnit ut i sanden. Så till slut så sa vi att nu väljer vi en vecka då vi kör på. Så vi visste ungefär var vi ville ha karantänen redan. Vi gick ut i intagen och insåg att vi måste rensa upp först. Så vi kallade ner våra chefer, kollegor och pekade med hela handen. Och sa, vad ska vi faktiskt ha i våra intag? Det var väldigt mycket som kunde slängas. Och vi spenderade nog ett par dagar, 2-3 dagar med att bara rensa och organisera. Sen så tejpade vi upp karantänen och satt oss ner för att skriva en rutin.
Har det fungerat då? Tror du att ni har stoppat några skadedjur från att komma in i arkiven? Ja, det tror vi. Vi har ju sett skadedjur som har fastnat i tejpen på väg ut från karantänen. Och personalen, era medarbetare, kollegorna, vad säger de? Funkar det? Det funkar, de använder den. Ibland får vi påminna dem att gå runt och röra runt i handlingarna lite så att skadedjuren vill därifrån. Ja. Men det funkar jättebra. Niklas på Naturhistoriska riksmuseet talar om inspektion och det han kallar för monitoring, det vill säga övervakning och uppföljning. Utplacering av klisterfällor är A och O för att veta om det finns skadedjur i samlingarna och vilka slags djur det är fråga om. Klisterfällor finns att köpa och innan de viks ihop skriver man på datum och placering. Efteråt river man bort den skyddande plasten från klisterytan och viker ihop dem. Fällorna är inte till för att bli av med insekterna utan för att ge en uppfattning om vilka slags insekter som finns i huset och var de finns. När det är dags att placera ut dem är det bra om man har ett system för det. En som jobbat med just system för monitoring är Toby Goff på Riksarkivet. Han insåg hur viktigt det är att göra rutin och statistik av inspektionerna och granskningen av klisterfällorna. Han har gjort ett övningsexempel för ett fiktivt museum och utgår från en helt vanlig planritning. I planritningen har han märkt ut var fällorna är placerade och sen har han lagt till en nyckel med en färgmarkering för de vanligaste skadedjuren. Säg att man sen inspekterar och byter ut fällorna 2-4 gånger om året. Då kan man undersöka fällorna och se vad man hittar och sen markera på ritningen. Ofta kan skadedjuren finnas i kök och personalutrymmen där man äter och där sopor förvaras. In- och utgångar där material och objekt kommer in är andra riskzoner. Därför är det viktigt att inte placera ut fällor enbart i magasinen utan även i andra utrymmen. I ett vanligt Excel-ark kan man sedan skriva upp vilka fynd som gjorts och var. Det underlättar själva analysen av problemen. Varför finns skadedjuren där och hur har de kommit in? Ibland får man gissa, men ibland är det uppenbart vad som måste förbättras och vilka åtgärder som måste sättas in. Det kan handla om att intensifiera städning, påminna om rutiner kring mat och dryck, tömma sopor oftare, kanske frysa in delar av en samling och så vidare. En nyckelfaktor för lyckad IPM är städningen. Vad Agnes Wold än säger om nyttan med damm så kvarstår faktum att damm är föda till skadedjuren. Damm drar också åt sig fukt som på sikt kan utgöra grogrund för mögel på växt. Vad är då viktigt att tänka på när det gäller lokalvård? Jo, bland annat att hålla koll på de perioder på sommaren när det samlas mycket flugor eller flygmyror och se till att de döda insekterna inte blir liggande. De blir i sin tur föda till skadedjuren. Städning av magasinen bör också ske med viss regelbundenhet. Åtminstone en gång om året kan hela magasinet dammsugas. Papperskorgar inne i magasinen bör tömmas ofta. Personalskåp och besöksskåp ska dammsugas. Även det åtminstone en gång om året. Ordentliga dörrmattor är en bra investering. Byt ut dem när de börjar bli slitna. Passa också på att dammsuga dem undertill då och då. Är golvet fuktigt kan det bildas en fuktig miljö där både mögel och silverfisk trivs. Som ni märker sjunger jag dammsugarens lov. Det är det absolut mest effektiva sättet att bli av med damm, smuler och annat skräp. Det finns olika slags dammsugare. Själv gillar jag ryggdammsugaren, men det finns också dammsugare att fästa på höften. På Aite, Svenskt fjäll- och samemuseum, har de gjort en finurlig liten vagn för rengöring inne i magasinen med plats för dammsugare. På många arbetsplatser är det torrmoppning som gäller. En kollega från Norge berättade hur de där har bett städfirman att byta mopp efter rengöring i varje magasin för att inte sprida eventuella insekter vidare till övriga utrymmen. Så,
Om man håller rent och fint i magasinen, rensar bort bråte och onödiga saker, så blir det så mycket enklare att städa där och upptäcka skador. Ibland frågar folk mig om man måste känna igen alla insekter för att jobba med IPM. Svaret är nej. Det är viktigare att känna till och följa de regler och rutiner som finns för att undvika skadegörarna. Men ju mer seriöst ett museum tar sig an IPM, desto mer lär man sig av bara farten. Kanske lär man sig de vanligaste skadedjuren när man vittjar klisterfällorna. Det finns också kurser, insektssamlingar och bra litteratur för den som vill förkovra sig lite extra. Och så har vi skadedjursgruppen Primal, där alla som vill är välkomna som medlemmar. Primal skickar ut information om kurser och aktuell litteratur och annat som kan komma medlemmarna till godo. Innan vi slutar vill jag prata lite närmare om det som titeln på filmen utlovar, den långsprötade silverfisken. Det är en annan och lite glupskare variant av den vanliga silverfisken. Så här ser den ut i närbild. Den är en fantastisk klättrare och finns nu spridd i hela landet vad jag vet. Här syns den klättrande i en kulvert där man inte har satsat på städning, vilket silverfisken glädjer sig åt. Riksantikvarieämbetet har finansierat en forskningsrapport om den långsprötade silverfisken. Författaren Scarlett Sprüngel lyfter fram hur viktigt det är att göra riskbedömning för samlingarna och ser att skador och expanderade populationer av långsprötad silverfisk särskilt kan kopplas till följande situationer. Felaktig hantering av föremål, det vill säga olämplig förvaring, bristande rutiner vid transporter, avsaknad av skadeinspektion. Hon nämner också kunskapsbrist och med det generationsskifte, tilltro till saneringsfirmor, föråldrade rutiner, brist på utbildning, avsaknad av handlingsplan och samordning. Och till sist nämner hon också gamla fastigheter med bristande karantänsrutiner, svårstädade utrymmen, bristande klimatkontroll och begränsad möjlighet till ombyggnation. Rapporten om den långsprötade silverfisken finns att ladda ner gratis på Riksantikvarieämbetets hemsida. Nu närmar vi oss slutet på filmen. Men innan dess vill jag passa på att slå ett slag för ett så kallat självskattningsverktyg för samlingsförvaltning som går under namnet SAK. Samlingar, ansvar, kvalitet. Det finns att hitta på Riksantikvarieämbetets hemsida. Det ger både stora och små organisationer en uppfattning om var man befinner sig i arbetet med samlingsförvaltning, bland annat samordnad skadedjurskontroll. Jag kan rekommendera det, för det sätter fingret på punkter man kanske inte själv har tänkt på. Och bli nu inte nedslagna av eventuellt arbete ni har framför er. Att jobba med IPM är faktiskt roligt och kan leda till rutiner som kan vara bra på många andra sätt och i förlängningen spara både tid och pengar till organisationen. Och vem vet, i framtiden kanske vi kan använda människans bästa vän för att leta reda på skadegörarna